God morgon hörni, jag har lite bråttom som vanligt. Men i dagens video tänkte jag visa er hur jag sminkar mig en vanlig dag. Jag använder precis den här krämen ifrån Spotless. Så jag börjar med foundation direkt, som är från W7 High Definition Foundation. Nu har jag lagt lite Maybelline Fit Me Concealer i färgen 15. Och jag tycker den här är jättebra. Och jag har typ använt den här i flera år. Och den är väldigt bra för sitt pris. Jag brukar dock låta den här sitta på huden så att den torkar in lite. Så att den blir lite tjockare. Och då täcker den bättre, tycker jag. Så att jag målar ögonbrynen samtidigt. Och när jag målar min ögonbryn nu för tiden brukar jag använda min Ilore Brow Crayon. Sen brukar jag ta lite brunskugga ifrån NYX Eyebrow Cake Powder. Bara på kanterna så att de blir lite mera markerade. Lite eyebrow gel från Lumene som heter Eyebrow Shaping Wax. Och den här är i färgen blond. Den här är nästan slut men den är skitbra. Jag måste ha eyebrow gel. För att mina hår ska gå till hållet jag vill. Okej, det här precis tog 10 minuter så jag ligger ganska bra i mitt tidsschema. Jag blandar ut concealern som ni kanske såg och sen så brukar jag sätta det med ett puder. Och då brukar jag använda det här ifrån Laura Mercier. Och det brukar jag lägga faktiskt med en puderpuff som jag har köpt från Kix. Och jag tycker det här är jättebra för att man kan använda den här spetsiga änden och liksom bejka. Verkligen hajna. Jag vet inte förut hur jag inte kunde bejka, för om jag inte bejkar nu för tiden då så fastnar det i. Alltså alla puder och concealers i linjerna under mina ögon. Och jag har ju ganska så här markanta sådana. Om jag skulle tipsa en mer budgetversion så skulle jag tipsa det här från Lumene Sheer Finish Loose Powder. Och det är nästan lika bra och det är mycket billigare. Så att jag vet inte om det här egentligen. Jo, det är värt priset för det är så jävla mycket i den. Men det är inte så här bra. Oh my god, jag tycker typ det andra funkar lika bra. Ja, mitt hår är jättefettigt. Jag måste rädda det med lite hårschampo sen. Jag gillar lösögonfransar eftersom att jag knappt har några egna ögonfransar. Så då tar jag bara en mascara. Innan jag börjar sminka den här delen så brukar jag alltid sätta på lite lim på mina lösögonfransar. Eller på en i alla fall. Så att man kan göra det lite medan så man blir lite effektiv. Idag blir mina älskade Demi Wispies. Jag tycker de här är jättefina. Och det är typ de jag har hittat som passar mig bäst. Så jag lägger på lite av mitt svarta lim här från Duo. För jag tycker det är mycket bättre. För att om man har ett vitt lim så kan man få en sån kant och det är skitfult. Den får ligga där och torka. Så kör jag lite bronzer. Den kommer ifrån Maybelline faktiskt. Men den är väldigt bra, ganska ljus och bra färg. Okej, sådär. Sen så brukar jag ibland köra på lite fräknar faktiskt. Och jag tycker att det är så himla fint. Folk kanske tycker det är konstigt att man målar till det. Men jag tycker det är så fint och jag har inga. Och om jag hade haft några hade jag ännu inte synts när jag kikar på mitt ansikte så här. Så att jag ska göra lite med min Hoola bronzer och en borste som heter Sheer Brush ifrån Ego Tools. Och den är så här lite, man kan använda en stipple brush. Den är lite som det, den är lite gles. Och det är det som gör den här fräken effekten. Så det man gör är bara att man sprider borsten så här. Och sen gnider man runt den här. Med stuttar och så. Och fräknarna blir alltid lite olika. Som det är på riktigt. Så det blir inte alltid perfekt direkt. Och sen bara. Jag tycker att det ger lite liv till ett annars här lite. Perfekt. Alltså jag skulle inte säga att mitt ansikte är perfekt. Men så här väldigt platt ansikte. Så jag brukar mest göra så. Lite grann. Det är där man oftast har fräknar. Sen brukar jag ha lite rouge och det här är från L'Oreal. Le Blush heter det. Och sen har vi lite highlighter och den här är ju helt trasig. Den här är så bra, den kostar typ också typ 30 kronor. Vivid Baked Highlighter ifrån Revolution och den här är Golden Lights.
Så jag brukar alltid ta bort sminket på. Sen tar jag bara lite läppsil. För att jag alltid tar läppar. Så, och sen så brukar jag ta det här läppglanset. Jag älskar det av hela mitt hjärta. Ifrån Baxom. Och det är i färgen Erin. Så där, och sen sätter jag bara sminket. Ta lite mascara. Okej, nu är vi lite bråttom här. Usch, vad äckligt det är. Så ser det ut, hoppas att det ser bra ut. Pappa! Fuck. Nu har jag inte gjort något kaffe. I alla fall, jag har en helt svart tråkig outfit. De här är från Carlings, skärp H&M. Polo från Saint-Tropez, det här är min favorittröja i livet. Men, hörni, det är en anledning till det. Här har vi the star of the show. Tänker jag att jag behöver vara lite svart för att det ska passa. Och så här blev sminket för dagen. Jag trodde jag skulle byta örhängen. Den passade inte. Så här blev sminket för dagen. Jag hoppas att ni tyckte om den här videon. Så ses vi nästa, nu måste jag skynda mig iväg till skolan. Hejdå!